Tjena YouTube, välkomna till en het video här på min kanal. I dagens video ska vi ha något riktigt roligt som vanligt. Det är så här att det finns ju 4 stycken shotguns i Fortnite. Och i förra säsongen så gjorde jag en video där jag tog reda på vilka förra säsongens 4 shotguns var. Men nu är det ju 4 nya shotguns som jag ska, eller ja, vissa av dem fanns ju i förra säsongen, men, eller en av dem fanns i förra säsongen. Så jag ska ta reda på vilken shotgun som är bäst i season 4, chapter 3. Men, tumma jättegärna upp i videon om ni gillar det jag gör, subscriba och använd gärna create a code kebab i shoppen. Så hoppar vi in i videon. Ha det fett, vi ses, hej. Allihopa, vet ni vad? Vi ska göra någonting riktigt roligt idag. Som vanligt. Det är som så här att jag gjorde ju en video för typ 2 månader sedan, eller det var ju i somras, typ 3 månader sedan, när jag hade tävling med alla shotguns. Och de shotguns som fanns då var ju Auto, Striker, Two Shit Shotgun och Prime Shotgun. Och den som vann då i den här tävlingen, det var ju Two Shit Shotgun. Det var alltså den bästa shotgunen som fanns. Okej? Men! Och Prime Shotgun, som är den enda shotgunen som finns nu, kom sist. Och den fick ju 1 poäng. Nu har vi 4 nya shotguns. Eller ja, 3 har vi ju. Eftersom Prime fanns ju då. Men det var den sämsta shotgunen just då. Så jag ska köra en tävling där... Får jag killen med shotgun så är det 1 poäng per shotgun. Så jag ska helt enkelt se vilken shotgun som är bäst. Och jag måste ju få själva killen med shotgunen. Jag får använda alla vapen, men själva killen måste vara med shotgun. Annars räknas inte poängen. Så de shotguns som finns att välja på, det är ju då de som finns nu. Det är Lever, det är Prime, det är Evo shotgunen och det är Ranged. Och då har jag en fråga till er. Vilken tror ni jag vinner med? Vilken får mest poäng? Tänk så här att Prime fick jag 1 poäng med förra gången. Alltså förra säsongen. Jag tycker att Ranged är den bästa shotgunen just nu. Jag tycker det, att Ranged är den absolut bästa shotgunen i spelet just nu. Så att jag tror att Ranged vinner, okej? Okay? Men det hade varit kul att se om ni är med och gissar på någonting. Och det är som vanligt... Första gamet så kör jag ju med den första shotgunen. Jag får välja första gamet vilken shotgun jag vill köra med. Okej? Okay? Det sista gamet blir jobbigast, för då får jag ju ta den shotgun som blir över. Så slipper jag springa och leta efter shotguns. Jag tror på Ranged i alla fall. Jag tror att Ranged vinner, och jag tror att... Evo-grejen kommer sist. Evo-shotgun kommer komma sist. Vad tror ni? Om ni gissar på en som kommer sist eller en som kommer först. Alla måste gissa. Vilken shotgun är först respektive sist? Jag tror Ranged först, Evo sist. Men... Jag kan ha fel. I can have wrong. Kul va allihopa? Yes. Då kör vi här då. Jag vill ju hitta en shotgun nu ASAP. Det är typ det enda jag behöver. Den första shotgun jag hittar. Kom igen. Ser jag någon shotgun? Nej. Ge mig en shotgun. Ge mig en shotgun. Där har vi det. Vi börjar med ranged. Ranged shotgun. Min favorit shotgun är först ut på rakning. Och nu gäller det med att få den sista killen med den. Det är det som kan vara lite svårt med detta vapnet. För att man kan inte one-shotta. Eller hur? One-shot funkar inte. Och denna går inte att spraya med. Så att det kan bli svårt att vinna med denna. Där har vi 1 poäng. Han är cracked. Där, 2 poäng. 2 poäng till ranged. 2-0-0. 2 lätta kills. Kan någon skriva upp detta eller? Är det någon som kan hålla räkningen? Ranged 2. Är denna shotgunen OP egentligen? Alltså... Jag tycker inte den är... Alltså jag tycker inte den är så OP egentligen. Alltså jag menar man måste ju ändå ladda efter varje skott. Så att jag tycker den är... Alltså balanserad. Om jag ska vara riktigt ärlig. 2-0 hoppas jag ju vinner med denna. Jag har ju hypat upp denna shotgunen som att det är en av de bästa shotgunsen på spelet. Men det är det ju. Det är ju den bästa shotgunen på spelet just nu. Pumpen är ju bättre. Alltså den vanliga pumpen. Såklart. Men frågan är om tacken är bättre. Skulle ni säga det att tacken är bättre än denna? Eller typ auto. Eller för den delen two shit shotgun. Den som vann förra gången. Lite. Pumpen är bättre än denna. Det är rip. Ja, borta har vi någon. Vi kör på dem. Nu kör vi. Det är någon som farmar djur. Han trodde farm will. Vad är han? Det är en AI. Nej, kolla. Här är nackdelen. Uh-oh. Där har vi 3 poäng. 3 points. 3-0-0. Let's go. Jag känner att jag har kommit in i sån här perfekt matchmaking här. Där, rakt i facet. 4-0. Alltså det här går ju kämpebra. Det är kämpeskoj. Här nere. Alltså jag glömde kolla om det fanns någon bättre AR där inne. Okej, det här är ett svett.
Och jag vill inte fastna i hans gap. Okej. 50! Vad är det här för trashvapen? Där har vi han, ja. 5 kills, 5 poäng. Och vi rullar vidare. Får man det? Just det, man får ju extra poäng om man vinner med. Det glömde jag säga innan. Eller hur? Fick jag inte det förra gången? 5 poäng extra om man vinner. Det glömde jag säga. Men det kommer jag ihåg att förra videon fick. Att man fick det. Här har vi 2 pers. Kan jag få en free kill här kanske? Nej. 39. Där har vi en kill. 6. Nej. No way, dude. Här har vi folk. Roadkill ger inga extra poäng. Så att jag måste ju in här och slakta med min... Där har vi en kill. 7 poäng. 8 poäng. Alltså jag har lite tur. Jag har lite tur nu också. Om jag får säga det själv. 8 poäng. Alltså där kommer nu bli en win med. Och då är det plus 5. Halleluja. Halleluja. It's a halleluja moment. Men det är ju inte över. Vad som helst kan hända i Kebabs hotell. Så till exempel skulle jag skjuta någon med shotgun. Och sen att han dör med storm, av stormen till exempel. Då är det ju inte poäng. Han måste dö av själva shotgun hitten. Skjuter någon med shotgun och han dör fall damage. Då är det inte poäng. Utan det är själva hitten. Fattar ni vad hit är för något? Oj, jag måste döda han med denna. Ah, han är 2 HP. Ladda. Nej. Nej. Jag är ledsen. Åh, det var 1 poäng där som jag egentligen skulle ha fått. Kolla, det är en pleb. Nej, det är... Ja, där är ju... Åh, oh, jäklar. Nu är det många kills här. Han får inte sno honom nu. Okej. Där har vi en kill. Vad är dumman? Hur många poäng? 9 poäng. 9-0-0 än så länge. 89. Nej. Nej, han dog av stormen så det räknas inte. Det var det jag sa, pratade om innan. Det måste vara en direktträff av... Fattar ni? Så det räknas inte den där. Det är inget poäng. Fortfarande 9. Nej. Vad otur. Vilken shotgun jag tycker ni är bäst då just nu? Om ni fick bestämma. Ni har ju bara gissat på vilken shotgun jag ska vinna med. Men vilken är bäst enligt er? 60. Måste jag ladda. Måste ladda. Chilla mannen. Nu är det svetsen kvar här. Nej, missa. Jag har en sniper bakom mig som gör mig fett nervös. Hundra. Nej. Killes häl. Ah, chilla mannen. Han är cracked. Men alltså, varför skjuter han? Nej, nu dör han. Ja, han dog. Ah, det är 2 kills de måste ut på mig nu. Vad händer? Vad händer? Nu kommer svett deluxe här. 29. Cracked. Det är 5 extra poäng om jag vinner. Cracked. Där är han död. Holy my god. Vinner jag banan nu så får jag extra 5 poäng. Där har vi det. Det är 11-0 plus 5. Vilket är... 11 plus 5 är 17. 16. 16. 0. 0. Alltså vad hände? Yes box. Då kör vi nästa då. Nästa shotgun. Nu ska jag ju hitta en shotgun som inte är ranged. Där har vi den. Prime shotgun denna gången. Okej. Vad tror vi om detta då? Kommer den slå 16 poäng? Där har vi första killen med Prime. 16-1. Och vet du vad det roliga är? Prime. Förra gången jag körde detta i förra säsongen så körde jag ju med Prime. Och den kom ju sist. Den fick 1 poäng.
förra gången. Så ni fattar hur mycket det denna shotgunen har att leva upp till. Prime är ju inte den sämsta shotgunen som finns just nu i alla fall. Alltså den sämsta shotgunen nu enligt mig, det är den här nya Evolve. Upps. Där har vi en kill. Så ja. Och det var med shotgunen med. Vilka har vi nu då? 2-16-2. 16-0. Ska lära er massa olika sätt att säga noll på engelska eller? Är ni intresserade av att lära er det? Kan ju bara säga ja. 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 Man kan ju säga zero. Man kan säga o. Man kan säga noll. Nej, eller kanske inte noll. Noll. Nej. Nil. Eller vad fan säger man? Null. Null låter ju som tyska. Visst är det null? Null är det ju. Nej, men null är det faktiskt. Till och med när man programmerar så använder man ordet null. Och sen kan man säga som man säger i... sen kan man säga love. I tennis har de också en grej för noll. Är det love de säger eller? Där har vi en till. 3 poäng. Ja, love säger de i tennis. Sjukt va? Så där lärde jag er olika sätt att säga engelska. Noll på engelska. Zero. O, null och love. Kan ni gå till engelska lärare och berätta? Det är tips från Kebbe. Det lärde jag mig i skolan, kommer jag ihåg. När jag var typ P12 så lärde vi oss alla sätt att säga noll på engelska. Jag behöver kills. Där har vi en kille. Han är cracked. Han vill jag ta nu med min shotgun. Ja. Så, 4. 16-4, 0-0-0. Nice. Prime kanske tar igen detta. Snälla någon, kan jag hitta några folk eller? Come at me. I am the prime god. Come at me, goddammit. Det enda man ser för den är vargar som jagar varandra. Jobba, jobba, jobba. Alltså snart är alla killsen killarna döda. Jag tyckte väl jag hörde någon. Ja, det är lugnt, jag har någon. Det här är en sån kallad pleb. ...180 rakt i facet. Vi måste bara döda han. Där. Så, vad står det nu då? 16-5-0-0. Alltså det laggar så mycket här. Det är helt sjukt vad det laggar. Cracked. Jag tror fortfarande att jag har det andra vapnet. Nej. Nej. Där. Åh, vad tur. Det var lite tur. 6 poäng. Åh. Hur ska man kunna spela här med detta lagget? Hur ska man kunna spela det lagget? Det är helt omöjligt att spela när det är FPS från 160 ner till 90 hela tiden. Då kör vi! Måste hitta en ny shotgun. Har jag dragit dagens skämt eller? Lever, den har jag... Nej, lever har jag inte kört med. Lever har jag inte kört med. Har min blå lever. Vad tycker ni om denna skin-common då? Den är väl helt okej eller? Den är fire! Alltså nu behöver jag hitta kills här i början. Ingen lägger märke till mina skinkompis idag. Under alla games gång har jag inte hittat en enda Evolution shotgun. Kan de bara droppas där i de nya ställena eller är det därför jag inte hittat dem? Eller varför jag hittat alla förutom dem? Det kanske bara kan droppas ur Chrome chest. Ja, där har vi en bara för det. När man väl talar om trollen. Jaha, jag följer vidare tänker jag. Nej, nu måste jag få någon kill. Kom igen nu då, M-boy. Ja, oh, men. Come at me, bro. Oh. Tagged. Nu är han one shot. Där har vi första killen. En poäng till lever. Så nu står det 16-6-1. Och jag tänker att vi drar dagens skämt, okej? Kan vi få lite hype för dagens skämt? Man skickar in skämten till min Instagram. Och där heter jag i Kebabs. Och då är det en som heter Elton som har skickat in skämt. Och jag är dock lite osäker på om jag har dragit detta skämtet innan. Åh! Oh, precis när jag ska nysa, din dumma... 80... Nej. Nej, jag är död. Jag är död. Alltså jag kollade upp för jag skulle nysa och då kryper han fram där. Alltså vad händer? Och så kan man inte bygga vid en blomma. Ja, rules are rules.
Det är ett poäng till Lever. Vi kan dra dagens skämt här när vi ändå är igång. Elton skickade in, vilken är den farligaste stolen? Vilken är den farligaste stolen? Kan ha dratt detta innan, men det är ju såklart pistolen. Nej, vi kör nästa grej. Jag vill ha blommor för likor till lunch. Mamma, något annat vill jag inte ha. Jag hatar potatis, potatis, potatis och köttbullar och lingonsylt. Har ni hört den låten? Jag hatar potatis. Ja, nu är det ju som så här att det är sista vapnet och det är ju typ det sämsta vapnet som finns at the moment. Och det är en Volv shotgun. Och jag vet ärligt talat inte ens hur man hittar en. Där hittar jag en. Jag hittar en. Jag vet hur man hittar en. Alltså jag behöver hitta kills nu allihopa. Nu är det panic. Jag behöver hitta kills. Jag behöver hitta kills. Jag har 300 mats. Jag hittade inte en enda kill. Hittade inte en enda kill i min startzon. Har inte hittat en enda kill. Nu är vi i lag tilted. Här är det bara lag. Cracked. Där har vi en poäng allihopa. Det står 16-6-1-1. Det är historia vi skriver här nu. En Volv shotgun, en Evochrome shotgun är lika dålig som Lever at the moment. Det finns inte så många shotguns. Fyra finns det bara. Ja. Där har vi en till kill. Två poäng. Två poäng allihopa. Cracked. Där har vi en kill till. Shit, jag har noll mats alltså. Tre poäng. Drei poäng. Ranged. Tre poäng ifrån att ta prime. Så just nu är denna näst sämst. Som jag gissade på skulle vara sämst. Så jag har fel där på en gissning. Den här shotgunen kanske inte är så dålig som alla tror. Vi har underskattat den kanske. Eller? Jag menar, alla kan väl inte tycka denna shotgunen är dålig. Jag tror bara att man inte har gett den tillräckligt mycket chans. Vad är det där för häng? Jaj. Här har vi en fight. Cracked. Där är han död. Så ja. Fyra poäng. Fyra points. Två poäng ifrån från att ta lika med Prime. Känner ni spännande eller? Är det ingen som känner spännande där? Men fasiken var det som skrek så. Det där som jätterna i Thor. Nya Thor-filmen. Den bästa Thor-filmen. Det har varit problem detta gamet att hitta folk. Någon skjuter här bortifrån. Här. Nej, någon dog där. Nej. Nej, han dör. Han dör av stormen. Ni vet vad det innebär. Det är ingen poäng. Det är ingen poäng. Det är fortfarande fyra. Åh, det där är så otur. Det där är sån himla otur. Jag förtjänade den killen faktiskt. Jag hade det på känn att han skulle dö. Där har vi en kill. Det är femte i alla fall. Sjätte. Sex kills. Där fick jag dem. Med shotgunen. Sex poäng. Alltså vad är det där för skrik? Där har vi en. Sex poäng. Ligger lika med Levern. Där har vi en kill till. Sju poäng. Sju poäng. Härmed har Evochrome shotgun tagit sig upp till en plats nummer två. Det är den näst bästa shotgunen på spelet. Alltså varför tycker alla denna är så dålig? Så jäkla dålig är det väl inte? Vad är alla andra nu då? Här är de. Oj, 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 oj. Det är tre pass kvar. Där har vi en till kill. Ja, då ska vi ta den här med. Det är one versus one. Så vilken chicken. Nu tar vi den här då. Who's on the height now, huh? Cracked! Nästa cracked! Cracked! Lite toxic tivity.
Och där är han död. 9 poäng plus en win. Och då är det 14 poäng. Alltså det är 2 vinster. Vad händer? Men där har vi en vinnare. Och vinnaren i denna challengen, vilken som är den bästa shotgunen just nu, det är Ranged på 16 poäng. Tvåa kom Evochrome shotgun på 14, vilket var fett nice. Prime kom på tredje plats på 6 poäng. Och sen den sämsta shotgunen, Lever, enligt min mätning. Ja, ser ni detta på YouTube? Vad tycker ni om min bedömning? Är det rätt ordning de här shotgunsen är rankade i? Eller lämna en kommentar på det. Tumma upp, subscriba och använd gärna Crit Kut Kebab. Så ses vi. Ha det fett. Hej!